Om vi ska förenkla följande uttryck så börjar vi med att multiplicera in 7a i den första parentesen, 2b i den andra, 5a i den tredje och 19a i den fjärde parentesen. Då får vi 7a som först multipliceras med 2a, 14a2 minus och så 7a gånger 3b som blir 21ab. Sen multiplicerar vi in 2b först med a och får 2ab. Plus 2b gånger 3b som blir 6b2. Sedan multiplicerar vi in 5a först med b och får 5ab. Minus 5a gånger a som blir 5a2. Och till slut ska 19a in och multipliceras med först a som blir 19a2 minus 19a gånger b som blir 19ab. Nu kan vi ta bort parenteserna och den första parentesen har ett plustecken framför sig så det är bara att ta bort parentesen. 14a2 minus 21ab. Och den andra parentesen har också ett plustecken framför sig. Så det är bara att ta bort den. 2ab plus 6b2. Den tredje parentesen har ett minustecken framför sig. Vilket innebär att vi måste ändra tecken in i parentesen. Så det kommer att bli plus 5a2. Och likaså den sista parentesen har ett minustecken framför sig. Vi måste ändra tecknet så att vi får plus 19ab. Sedan ska vi lägga ihop termer av samma sort. Jag börjar titta på a2, 14a2. Sen har vi plus 5a2. Det blir 19a2. Och sen har vi minus 19a2. Så de försvinner helt och hållet. Sedan tittar jag på b2-termer och då hittar vi dem här. Och det finns bara 6b2, så då för jag ner dem. Och kvar har vi minus 21ab plus 2ab minus 5ab plus 19ab. Och räknar vi minus 21ab plus 2ab så är vi på minus 19ab. Minus 5ab blir minus 24ab plus 19ab. Och då har vi kvar minus 5ab.